Då ska vi se vilken eller vilka av funktionerna är en proportionalitet. Och Vad är en proportionalitet? Jo, det är en, en rät linje som går igenom origo. Det vill säga y är lika med en konstant multiplicerat med en extern. Alltså m-värdet är noll. Alltså m lika med noll för den här räta linjen. Så då får vi titta här vilka som är räta linjer men som saknar m-värde. Och då så har vi den här första A. Här har vi en rät linje 2 gånger x. Saknar en värde så det här är en proportionalitet. När x-värdet ökar två steg så ökar alltid y-värdet två steg. Så här. Och den går genom origo. Så när x är 0 så är y 0. Den här är inte en proportionalitet. Jag har x i kvadrat här. Så det är inte en proportionalitet. Här så är x-värde. med jag har plus 4. Så den här går inte igenom origo. Det här är inte en rät linje. Den innehåller en x kvadratterm Den här e, den är en rät linje. M värdet är 1. och K värdet är minus 3. Eftersom jag har ett m värde på 1 så är det inte en proportionalitet. Den räta linjen går alltså inte genom origo. Men slutligen den sista här. Det är ju en rät linje. Det förklarade jag i den tidigare uppgiften. Och sen då så har jag inget M-värde. Alltså M-värdet är noll. Så när x är noll så är y noll. Så den här går genom origo. Så det där är också en proportionalitet. Så svar. A och f är en proportionalitet.